Tja! Välkommen till Ölpodcasten, Svenska Ölkanalen. Nu ska vi inte vara så mycket i Sverige. Vi ska jobba med Nya Zeeland. Nya Zeelands humle, ni vet. Kanske ni inte vet, men ni kommer bli informerade nu. Urban Out, La Bocca, Double Hazy IPA från Nya Zeeland. Jag ska berätta lite om humlen här. Jag skriver upp på min fusklapp och det tänker jag göra. Inte druckit någonting härifrån tidigare, men den nya zeeländska humlen... Jag drar den över en gräns. Man får inte dra alla över en kam på det här viset. Men nu drar jag den nya zeeländska humlen över en gräns för att jag kan. Så, de är lite blommigare, de är härliga. Sådär, bara för det kommer det inte vara så. Men överlag så har jag upplevt de nya zeeländska humlarna som jävligt fruktiga och härliga. Och jag hoppas att den här så här är så också. Den här har jag fått av Jocke. Min homeboy. Den här kostar 95 kronor på glasbanken. 7,5% 99 på Elsen Bruce. För den som tänker göra någon skillnad och handla på något av dem. En rejält humlad dipa. Ultra hopped med mosaic. Mosaic är en klassiker dock. Och inte så jättenyaseländsk. Kan vi väl säga. Men så är det. Bärnsensfärgad med hög humlesmak. I like. Mörkare än jag trodde. Som stod, helt enkelt. 4,01 på Untappd. Du får ta en bild på den här ölen så, och skicka till mig. Så checkar jag in den sen. Och du är ju kameramannen. Kamerakvinnan. Kamerahen, kanske man säger. Ska vi... Nej, jag skulle läsa på. Det var bra text här också. Vi kör på det. Urban Out Brewing Company, Western Spring Road, Kingsland, Auckland, New Zealand. Jo, Zealand låter ju lite som... Ja, ni förstår ju. For tours and tasting, visit Urban Out Brewing. Double the haze, double the... Fuktigt här. Double the hops, triple million the red times with this juicy double hazy IPA. Ultra hopped with mosaic. De har ju lite sålt in att de har humlaren många gånger. Okej. Okay. Men då får de fan leverera också. Mosaic and looking like fresh crushed fruit juice. Not so much. Lite mörkare. Men ja, ja. While tasting like all of the sunniest afternoons ever. Rolled into one beautiful delicious can of beer. Det låter ju bra. Den ser mörkare ut och tråkigare ut än vad de säger. Men ja, hoppas att den levererar. Drink fresh, stay rad. Har vi ett datum på den här? Ja, i botten. Det där var jävligt kluddigt. Det kunde ha stått månlandningen 1995. Ja, det var ingen månlandning då. Men det är ungefär vad det kunde ha stått där. Så ja, säkert burkat någon gång. Fräsch humle doften då. Mycket fräsch humle doft. Ja. Inte, ja, vi smakar, tjena. Den här är ju inte som jag trodde. Den har ju en potent bäska och är jävligt humlig. Men det var inte alls som jag trodde. Reboot mindset. Vänta. Den har ju en mycket stabil maltbas. Men bäskan väger upp det otroligt mycket. Och så var 7,5%.
fascinerande, väldigt, eller fascinerande kanske, men alltså spännande. Jävligt otippat, fan vad svårt. Lite bränd ton. Så skön. Alltså om jag har massa stapplig engelska här om bryggeriet, eftersom jag drar den, så får kanske hjärnan falla ner och komma till ett resultat. Jag kanske den hinner fokusera. Stäng av om ni skiter i det. Worldly beers from Kingsland, Auckland, New Zealand. Urban Out Beer is made for the world explorer. One of those... One who finds comfort in unfamiliar surroundings. Thrives of a foreign atmosphere. Jag är otroligt bra på engelska. Speciellt när jag har tagit en bärs. And uses diverse urban environments to shape their perspective as a global citizen. Urban Out Beers are designed to celebrate the cities that inspired their creation. Whether you know the destination well or yearn to explore it someday, every sip will give you a taste of the culture no matter where you are in the world. Det där var ju bara någon form av hipsterord för att det ska låta bra. Förmodligen tagit från deras hemsida när jag researchade den för 1000 år sedan. Det var inte 1000 år sedan. Och jag har inte fallit in i ett betyg här. Den är inte en 4,1, va? 4,01. Ja, jag kanske bow down to the democracy. Det kanske, hamnar vi på en 4, gör vi det? Den är ändå skön, den har en bränd ton och den har en bra bäska. Och maltbasen tar upp den, eller humlen plockar upp maltbasen jävligt skönt. Kan vi hysta in den på 4? Nej, vi kan nog inte det, va? Nej, det kan man inte. Det är en okej öl, men vi sätter en 3-5. La Boca Double Hazy IPA. Ja. Nej, alltså det blir inte roligare än så här med kläderna på. Nej, vi kör 3,5. Det är så. I love the concept, I love New Zealand beer. Men nej, det blir inte roligare än så här, helt enkelt. Så vi kör 3,5. Urban Out. Shut.